Hejsan! Benny, du, nu har vi tittarna med oss. Hej och välkomna. Idag ska vi prata lite om hur man siktar mjöl. Det finns fyra olika sätt att sikta. Det är grovsikt, det är mellansikt, det är finsikt och det är översikt. Jag tänkte vi skulle hänga på lite på översikten. Vikt! Vikt? Ja, vikt! Har du. Ja, det är närmsta vikt jag har kommit, det är övervikt. Stackars Britt-Marie, det blir fel varenda gång. Ja, det var inte mycket till matprogram. Och så blir det så trevligt att titta på också. Hej. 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 Hej, hej. Jo, du, jag skulle vilja köpa någonting och släppa på tårna. Så att... Hur ont vill du att det ska göra? Ja, ganska ordentligt, lagom. Ja, bomull rekommenderar jag. Bomull? Ja. Nej, jag hade tänkt bly eller någonting så att det blir tungt, va? Ja, men en 5 kilo bomull, jag får nog förklara en sak. Här ser du en säck med bomull. Jaha. Och här uppe har vi 5 kilo bly. Där, jaha. Mm. Så kan du ta och prova, här har du 5 kilo bly. Jaha, det är bly. Ja, bly är tungt. Ja, bly, bly. Ja. Och så prova bomullen. Lyfta här då, ja. Ja. Jaha. Det var konstigt. Det känns också tungt det där. Ja. 5 kilo bomull eller 5 kilo bly, ja. Det är samma sak. 5 kilo är 5 kilo som vi brukar säga. Ja, men, ja. Vilket gör ondast om jag släpper det på tårna så här. Ja, varsågod och prova själv i provrummet där. Ja, tack. Ska vi börja med bomullen? Då börjar jag med bomullen då. Ja. Okej. Och så lyft upp det till axelhöjd ungefär och så släpp ner och så låt gravitationen göra resten. Jaha, då släpper jag då. Ja, det gick bra. Ja. Men det gjorde inte ont, inte. Nej. Var det verkligen 5 kilo? Ja, men 5 kilo bomull, det är ju fördelat på en väldigt stor yta och innehåller ganska mycket luft. Så att det kanske inte gör så ont. Kanske ska ta och prova med bly istället. Ja, det tror jag också. Ja, att vi... är 5 kilo. Nej. Tack så mycket. Tack, tack. Mm, det var bra. Mm. Det var mycket bättre, men ändå inte riktigt på något sätt. Skulle behövas lite mer. Ska vi lägga på ett par kilo, till? Ja, så att vi får till. Vi tar 5 kilo till. Tror jag. Då blir det 10 kilo. Det brukar vara totalt, en väldigt fin kombination. Tack så mycket. Tack. Tack. Fantastiskt. Ja. Mycket ska vi bra. Slå till med den? Ja, fast det är väl dyrare förstås. Blir jo, det är klart. Smakar det så kostar det. Det blir är ju det. Lite. Ja. Det är dyrare det. Ja. Ja, nej, då får jag återkomma. Men tack för hjälpen då. Tack själv. Jag har vi lite har ont om fått in såna här klämmor. De kan nypa till ganska ordentligt. Aj, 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 aj. I näsan. Nej, de går så lätt sönder de där. Ja. Så vi har en slägga här som är ganska... Nej, det är inte min stil. Nej. Ha en bra dag. Ja, samma. Hej, hej. Hej, hej. Det är otroligt att stor grej kan väga lika mycket som en liten. Det var på att den stora är lätt och den lilla är tung. Ja, men att den stora grejen har så stor... massa. Ja, just det. Stor massa och liten vikt kan man säga. Jonas, då vet du alltså. Du vet, du kör långsamt tills repet är sträckt. Då gasar du. Inte förrän då, men då ska du gasa ordentligt så ni kommer iväg. Förstår du? Ja, ja, ja. Jag tror att det här kommer att gå bra. Han är så nervös. Ja, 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 ja. Jonas? Ja? Alltså det viktiga vitsen med det här är inte att du ska ha fart utan att vattenskidåkaren ska kunna åka skidor på vattnet. Ja, ja, ja. Har du åkt bil någon gång? Ja, det har du gjort. Mm. Du vet om du har ett säkerhetsbälte på dig och du bromsar, då tar bältet emot. Du är en kraft och bältet tar emot, förstår du? Om du kör bil, alltså om du startar bilen, du kan inte gå från stillastående till 100 km i timmen. Det vet väl du också, Jonas? Ja, ja, det vet du. Mm. Ja, ja, ja. Ja, men gör då inte så, utan gör som jag säger. Ja. Då gör du det också, Jonas. Thank you.
var jag här igen nu? Jonas. Bertil har gått hem nu. Han är jätteledsen och vill inte åka vattenskidor längre. Du, om du vill ha det här jobbet så måste du lära dig det. Nu kommer jag åka med. Och alltså nu gör vi så här. När jag gör så här, då gasar du. Inte förrän jag gör så här. Hur skulle jag göra? Ja, när jag gör så, då gasar du. Har du förstått? Annars så är det bara adjöss. Inget jobb, förstår du? Ja, så är vi så. Ja. Hej Stina! Hej bror! Då ser man hur en del saker är tunga att dra igång. Ungefär som en bil. Ja, och att alla föremål har en tröghet. Om man inte har säkerhetsbälte i en bil som tvärbromsade i hög hastighet skulle vi flyga igenom vindrutan. Det är svårt att stanna i hög hastighet. Men hur bestämmer man hur stort någonting är då? Bra. Men du, vi har några andra som ska pröva också. Tänk vad mysigt det blir när vi sitter där borta i spelhörnan och lyssnar. Men du, varför är det två par högtalare? Det förstår inte jag. Nej just det. Jo, men jag tänkte så här, vi ska ju ha så små som möjligt så de får plats här i vår vagn. Så, och då, jag kunde inte riktigt se vilka som var minst. Och då fick jag med mig båda två så kunde vi titta efter det här. Nu är det så himla svårt att se vilka som är minst. Men, du, vad jag ser fram emot att höra den här: ta mig till havet och gör mig till kung. Alltså jag älskar sånger om hav. Ja, det gör jag med. Och vet du, jag skulle älska en sång om husvagn. Det vore någonting. Ja. Men du, vilka ska vi ha nu då? Vilka ska vi ha? De där är ju långa, men de där är korta. Hej! Hej Morgan! Det är olika. Hej, de är lika stora fast på olika sätt. Oj, nya högtalare. Man... Det var fina högtalare. Är det bass booster? Finns det på de här? Equalizer, har ni det? Nej, vi skulle bara kolla vilka som är minst. Ja, det är jättesvårt det, för de är lika stora fast på olika håll. De här är lite längre. Fast det syns tydligt vilka som är, men man kan testa på ett sätt som jag vet. Vänta lite, jag kan visa er hur man gör. Men jag undrar om de här skulle få plats egentligen där. Nu prövar jag här, nu kopplar jag här till det. Så. Så kör jag nu. Nu kör jag. Okej. Men där, boy. Det är ju våran. Ja, det är en balja, täppa här. Alltså lite mer vatten ska vara. Den ska ju vara inne. Den ska väl inte vara här inne och skräpa ner? Ja, det måste vara mer vatten, va? Det är ett gammalt trick som man kan använda sig av om man är osäker på storleken. På högtalare och så. Men vad gör du? Är du inte klok? Snälla, det kommer vatten in i högtalaren. Ja, vatten, det kommer in i högtalarna i alla fall. Här kollar man liksom volymen så här. Ja, men vi vill inte veta volymen just nu, utan vi är bara intresserade av storleken. Ja, just det. Det är volymen. Ja, vilka som är minst alltså. Vi volymen. Nej, vi vill inte veta volymen. Vi vill veta vilka som är minst. Men det är volymen jag snackar om. Nej, men vi vill veta vilka som är minst. Du snackar om andra. Du snackar. Volymen snackar jag. Ja, men vi bryr oss inte om volymen. Vi tjatar nu då. Nu blir jag lite ledsen. Men vänta, jag har det här nu. Lyssna på Rune. Men jag har slagit upp volym nu i min uppslagsbok här. Och då ser jag att det kan betyda två olika saker. Rune läser böcker. Ja, just det. Lyssna nu här. Dels så kan det vara hur starkt eller svagt någonting låter. Ja, Maggan tjatar med en viss hög volym. Ja. Precis, det gör jag inte alls. Sen ska det också betyda omfång, alltså hur stort någonting är. Ja, din hjärna har liten volym till exempel, det är ett exempel på det. Ja, men nu ska vi kolla. Det står ingenting om. Nu kan vi kolla högtalarna, vilket omfång de har, va? Vilken volym menar du, va? Ja, men jag säger ju det, vad du tjatar hela tiden. Han menar den andra volymen. Ja, lite han menar omfångsvolymen. Nu håller du fingret där, det är vattnet slut. Där. Ja, för nu har vattnet stigit nämligen, för det är så när man trycker ner saker i vattnet på det här viset. Vad händer då? Jo, det blir blött. Vattnet stiger. Ja, trycker man i ett stort föremål så stiger vattnet väldigt mycket. Trycker man i ett litet föremål så stiger vattnet väldigt lite, va? Mm. Ja, nu tar vi den andra högtalaren. Håll kvar fingret där nu, Maggan. Så trycker vi i de här högtalarna. Oj, nu blev du blöt om fingret. Då sätter du andra fingret där. Ja. Ja, nu ser vi här. Va? Ja, det steg mycket mer. Då är de större med andra ord. De är mindre. Rune.
Vad mycket duktigt, Rune. Ska du förklara att ta och repetera allt det här nu som jag har sagt nu? Jättebra, Rune. Fortsätt nu, ja, men du verkar kunna allting nu. Fortsätt nu, goa Reine. Ja. Nu har jag kommit av med här nu. Tänkte jag repetera. Nu vet jag inte vad jag ska säga. Du pratar hela tiden. Ja, litet föremål tränger undan lite vatten. Stort föremål tränger undan mycket vatten. Mm. Och det trängde undan mest vatten. De här högtalarna. Mm. Alltså var de här högtalarna hade minst volym. Det var det. Då är de minst volym. Då är de minst. Jättebra. Tack för hjälpen, Reine. Ja, tack, schyssta Reine. Åh, vad mysigt vi ska ha nu. Vi kopplar in så kan vi ha mysigt direkt. Så kan vi höra på det. Mm. Så. A smoke on the wall. Tyst, har du på nu? Ja, har du satt på? Har du på? Jag hör inget. Jag hör ingenting. Du hörs ingenting. Du, är något fel på volymen? Nej, volymen kan inte vara, för det har vi kollat. Det är ju rätt volym. Nej, men jag menar inte den volymen. Jag menar den där andra volymen som man hör på, lyssningsvolymen. Så den andra volymen? Ja. Ja, det är för låg volym på ja, de där. Jag, det är ja, det men det är inte alls konstigt, för det är fullt med vatten i de här nu, så de funkar antagligen inte. Jag kan låna den här, för jag ska ha den till hojen. Nej, men hej då. Reine, vänta lite. Varför doppar du ner dem i vattnet då? Men du vill ju veta vilket som hade minst volym. Och det är de där, fast de är lite blöta nu. Hej då. Nej, men Rune, Reine, man nu hör man ju ingenting. Nej, men vadå då? Du vill nu veta att de är minst. Ja, men det spelar väl ingen roll om jag inte kan lyssna på dem. Ja, men du är helt hopplös. Först frågar du om volym och sen helt plötsligt ska du ha redan på volymen. Du blandar ihop begreppen helt och hållet här. Ni tjatar i mun på varandra så man blir alldeles snurrig. Först om volymen, sen vill du ha reda på volym. Volym och volym, det är två helt skilda saker. Jag lånar den här nu, vi syns sen. Hej då. Ta mig till havet. Tyst nu. Oj, oj, oj. Det var ett dumt sätt att kolla volymen på deras högtalare. Nej, han kollade volymen. Vilken volym? Volymen som har med ljud att göra. Nej, den andra volymen. Volym har med stort någonting här. Han sa ju det. Nej, volym har med ljud att göra. Nej, volym har med stort någonting här. Nej, volym har med ljud att göra. Volym hit och volym hit. Nej, tunga saker här och tröghet där. Och inte lättare om allt var lätt så att man lyfta tungt. Nej. Hej! För mig som tyngdlyftare så är det viktigt med vikter. Innan jag lärde känna vikterna så var det helt meningslöst. Det var alldeles för lätt. Jag kände mig omotiverad. Men nu när jag har lärt mig att använda mig av vikter så blev det mycket tyngre. Och tyngdlyftningen har fått en helt annan innebörd och en helt annan mening. Vikter är som gjort för tyngdlyftning. Och det är roligt. Och du, det kan du också. Ja, roligt alltså. Kämpa på nu! Där ser du. Vissa människor har nytta av tunga saker. Liselott, Lisepott. Pott. Lott. Pott. Lott. Thank you.
Erik och Peter förstår tydligen inte det där med vikt och massa. Åh, titta! Det kommer ett nytt och spännande avsnitt med kommissarie X! Åh! Oh! Fyra, fem flaskor kanske. Åh, oh, den dumma blåsan här. Nu är det så här. Så där, nu kommer vi ta lite. Det är så skönt, man. Lite stann. Åh, oh, nej. Jag har så glömt varmvattensberedaren är. 2 kilo, sådär. Va? 2 kilo från min kropp har försvunnit. I badrummet? Jag råkar passera på badrumsvågan. Jag såg det själv. Mina egna ögon visade gått ner så här. Det är borta. Puts väck. Jag måste förberett på att baronen och baronessan skulle vakna så här tidigt eftersom det är söndag. Och då brukar baronen och baronessan sova lite längre. Visst, jag kan ordna frukost nu med detsamma, men då kan jag inte torka upp efter festen. Ja, jag gör ordning frukost. Och ring kommissarie X, vi har blivit bestulna. Ja, men ska jag samtidigt ringa kommissarie X och dessutom ordna frukost, då går inte det, för då får jag springa och det är fel. Ring kommissarie X nu. Ja, men det kommer nog inte att gå, bara nästan, för att om jag påstår. Om jag överlever här, så Mika, då ska jag se till så att den där Jean, han får inte vara med på den här dåliga supén, den här besänt supén. Men det ska bli manförs. Lugna dig, du håller ju på att dö, Flöpe. Tänk vad Jean är billig drick. Ja, inte vatten, inte vatten. Lemonad, sjuk lemonad. Lemonad. Ja, tack. Men han gör som vi säger, den här Jean, va? Och den här maten jag fått sitta veckan är bara grönsaker. Grönsaker. Räddelse eller morötter och sån här skit. Jag känner mig som en isbergssallad. Jag klarar inte av det här. När jag pratade med baronessan von Güldenbröst sist, då sa hon att det var likadant hos dem. Bara grönsaker, sa hon. Ja, men jag vet ingenting, det var hon sa. Tydligen hade Jean och hennes betjänt varit på betjänstemannaförbundets årliga supé. Och vårt bostadsområde hade blivit utsett till någon slags försöksområde för ny mat och näringsforskning inom högadeln, sa hon. Vad vet jag? Ingenting. Nej, men ingenting alls. Nej. Åh, kommissarie! Jean ringde. Vad är det som gäller saken? Kommissarie! Jag har haft tjuvar som har tagit 2 kilo av min mans kropp. 2 kilo av min mans kropp. De har varit här i natt och... Kommissarie skulle komma så fort han kunde. Åh! Kommissarien. Jean i köket och gör frukost på baronen. Nu vänta! Jag behöver honom här. Frukost! Mig? Jean? Ja, just han. Var inte du på slottsbetjänternas årliga bal och supé häromdagen? Jo. Och diskuterade nya slottsmenyer. Ja, men det var inte mitt förslag. De pressade mig till och jag var motståndare till från första början. Så där säger de alla. Alla, det är kommissar. Alla, baronessan. Ni är inte de enda som har blivit utsatta för ett ofrivilligt bantningsförsök. Iscensatt av några kriminella som har utgivit sig för att vara vid tjänstemannaförbundet som Jean tillhör. Ja, men de pressar mig till det. Fattar inte jag gjorde så de sa så skulle jag inte få vara med längre. Men kommissarien pratar om vid tjänstemannaförbundet. Min man är ju bestulen på 2 kilo. Han dör kanske, kommissarien. Snälla kommissarien, rädda min man. Har ni varit i kontakt med någon annan adlig familj här i området på sistone? Nej, det var evigheter sedan jag pratade med Beata av Gyllenbröst igår kväll. Hon skulle... Beata? Gyllenbröst har också förlorat 2 kilo. Det är det. 3 kilo. Detta, mina damer och herrar,
är en komplott. Komplott? Komplott! En komplott mot er och alla andra här i området. Men jag... Jag har redan arresterat de skyldiga. Har kommissarien fångat tjuven? De kriminella som har utgett sig för att vara det egentliga betjänstemannaförbundet som Jean tillhör. Ja, men de piskar mig till, de pressar mig till, de tvingar mig, de pressar mig. Detta falska förbund är egentligen en galen professor. Som har komponerat en meny som är så fett snål. Så om man äter den i en vecka så går man ner minst 3 kilo. Och nu har Jean använt sig av denna menyn. Och här kan ni se resultatet. Här. Men kommissarien, var är min mans 2 kilo? Borta! Va? Borta. Baronens kropp har tagit av reservfettet och förbränt dem. Han har gått ner 2 kilo. Allt han ska göra nu är att äta så mycket fet mat som möjligt. Ja! Det hör du inte. Du hör vad kommissarien sa. Vi ska ha fet mat. Gå och laga frukost. Vi har varit utsatta för en komplott. Ja, komplott. Så kunde ju tagit livet av. Ja, visst. Ja, så försöker jag. Ja, det är inte. Nu ska jag ha prinskorvar. Prinskorvar. Vad skönt att baronen överlevde. Tack vare kommissarie X. Jag tycker synd och Sean. Det var inte hans fel att sin galen professor hade tvingat honom till att ändra slottsmenyn. Vilken bantningskur det måste ha varit. 3 kilo på ett par dagar. Jag tänker efter, ska du hålla mig till Seans meny, då blir hon i alla fall inte fet. Jag tror bara hon tycker om att vara lite rund. Jag tycker det klär honom. När jag tänker efter så gillar jag tunga saker bäst. Så kan man väl inte säga heller? Det kan jag väl. Jag tycker tunga saker är tungt. Ångvältar gillar jag. Tänk om man hade en sån. Jag gillar allt som väger mer än 1 ton. Bulldozers, isbrytare, vikt som är enorm, en oljeplattform. Tunga saker, tunga saker. Hela bergsmassiv. Granitblock har jag samlat på i hela mitt liv. Stålverk, truckar, långtradare. De är abnorma. Jag vill också ha en oljeplattform, ja. Tack. Tunga saker. Jag tycker illa om saker som är lätta. Jag tycker illa om saker som är lätta. Flingor och fjun. Usch, och fy för ejderdun. Tussar av bomull. Nej, och torkade blad. Sjalar av siden. Jag vill ingen människa glad. Nej. Tunga saker.
maten tycker jag säger allt. Den säger ingenting om att alla föremål har en tröghet. Eller att ute i rymden är sakerna lättare än här på jorden. Ja, rent av viktlösa. Eller att det som gör att vi har tyngd är jordens dragningskraft. Eller att tyngd är en kraft. Ja.